Jag heter Martin Okander, är en av grundarna i KS Projekt. Jag jobbar som vd och projektledare. KS jobbar med retail och inredningskedjor som ska etablera sig över Europa och andra delar av världen. Vi erbjuder en tjänst att ta hand om projekten, alltifrån första kontakten med fastighetsägaren till att leverera inredning och nyckelfärdiga projekt med bygg och installation. KS jobbar med internationella varumärken, framförallt svenska varumärken som ska ut i världen. Vi gör projekt över hela Europa, men vi gör även projekt i övriga delar av världen, såsom Kanada, USA, Mexiko, Sydafrika, för att nämna några stycken. Starka varumärken vi jobbar med Tiger, Gant, Sandvik, Gudrun Sjödén, Björn Borg, för att nämna några.